Det går ner här. Var kom då? Vi ska dit då. Kom nu. Nej, det här är rätt. Nu är vi där. Här är vi ska vara. Nu är vi här uppe. Men bara... Vi väntar på er här nu. Elisa kommer till ZUP. Even rats like bees are friends of Kevorov.
Aksa-aksa, Nay, magpapawa ka ng stay down. Wala. Dacom? Aksa? Rock from Thai. Let's go away. Kurva hai. It sucks on a cell. I can't thank you enough. After spending most of my life at sea, it sucks on a cell. It's absolutely shameful to drown in a pot.